Hallå allihopa och välkomna tillbaka till mer Assassin's Creed. Här så har ni platsen där ni behöver gå för att få fram de här utredningarna som vi nu har i Memory Block 6 i Jerusalem. Och vi har två stycken att välja på där. Det är ett... Ska vi bara hoppa ner här först medan jag funderar på vilken jag ska välja. Jag tror att av erfarenhet och hur det gick på mitt senaste informeruppdrag så ska jag ta det här lilla strykuppdraget. Så länge det inte kommer någon och vill slåss med mig som har humör för det. Och jag ska faktiskt försöka att använda taken lite mer här. Med tanke på att de vet om våra dåd som vi har gjort. För vi är så busiga. Och då har de koll på oss. Och sätter fotbojan. Så nu ska vi se vad han står. Han står här borta någonstans och snackar skit. Och låt mig vara i fred. Jag ser inte att jag går och ber och försöker tillkalla högre makter för att jag ska klara det här styrkeuppdraget eller. Så är det bara att lyssna på vad han här har att säga. Ja, ah, sådär ja. Interrogation. Lock onto your target. Det är precis det jag tänker göra nu. Okej, för nära. Går vi ifrån lite då om det ska vara på det viset. Nej, varför kan jag inte få låsa fast på honom för? Men försvinn, ser du inte att jag ska göra en grej här? Tack. Jag vill inte låsa fast på honom. Jag vill låsa fast, jag vill liksom låsa dörren och sätta nyckeln i hålet. Sådär. Welcome them with open arms. In this way, we might forgive the sins of the past and bring about a better tomorrow. We must be strong, we must be brave, and we must find the courage to face those we once called our enemies and now instead called them friends. The Crusaders come to Jerusalem, bringing with them an opportunity to end the fighting, to stop the war. That we may stand as one, we must not turn them away. Nej men sådär fattar du väl att du inte kan säga. Brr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 r
knutnävarna tala. Och så ska väl han blanda sig i också. Men det behöver du inte göra. Det här så kan vi lösa upp så bra själva, så då. Jag turas om att slå på dig. Jag slår på honom där. Och han borde inte kräva så många slag nu. Det är inte det klassiska talet 3 som i Mario-spel, utan det är lite mer. Mer som dricka, ni vet, som man behöver göra. You're a Templar, so I am. Then you are also a liar and a fraud, just like your master. Where is he? What does he intend? It's peace he seeks, I swear it. And the proof is in his actions. A Christian at a Muslim's funeral. We want an end to all of this. Only because it serves your needs. But this is a noble thing we want. The land will be united beneath our banner. United through force. You'd enslave us all. It is for the best. No, it's not. And so long as my brothers and I breathe, you will not succeed. Nej, det kommer du inte göra. Speciellt inte när jag kör kniven i magen på dig och du vacklar ihop där som reaktion på kniven. Den var dig allt för övermäktig. What are Roberts true motives? Ja, det kan man ju fundera på. Och man kan fundera lite grann på vad den här viewpointen som dök upp här nu kommer att erbjuda. Vad vi kommer att få om vi sträcker ner handen i godisskålen. Det är lite grann som en chokladask, man vet aldrig riktigt vad man kommer att få, och vi har den uppe på den här bjälken när den lilla falken flyger iväg och testar sina vingar för första gången. Första gången falken prövar sina vingar, men inte första gången jag hoppar ner härifrån. Så har vi två informer-uppdrag här. Och det jobbiga är att jag inte vet vilken av dem som är det lätta och vilken av dem som är det svåra. Som jag sa i tidigare avsnitt så finns det i regel alla de här informer-uppdragen, så finns det oftast en som är lite svårare och en som är lite lättare. Men jag kommer bara att välja ett på lite grann på måfå här. Och så får vi hoppas att det inte är något när man måste springa omkring och döda massa vakter, för ja, ikonen blinkar här växelvis gult och rött hela tiden. Så jag hoppas att jag får slippa det. Ska jag bara se var han är någonstans, om han står här uppe på taket eller var han håller hus någonstans. Nu vill jag inte ha några
vakter med mig. Eller med mig, men efter mig. För det hade inte varit så roligt just nu. Och en liten flagga. Bara, jag tar den bara för dess fina glimmer. Man liksom attraheras till det, till att den skiner så mycket för ögat. Dras hellre till det än en matt yta, kan man väl anta. I alla fall. Och han står här nere. Ska vi se vad du har för uppgift åt mig den här gången nu då. Jag måste väl vara anonym för att prata med honom. Ja, då sätter vi oss på bänken här. Så kan de inte mig fånga. Ni kan inte fånga mig i nätet. Ja, de har väl inga nät, men de har väl... De kan väl ha humör för att föra mig till någon fängelsehåla eller något. Om jag bara kunde få prata med honom här. Jag har lika mycket rätt att göra det som allt annat folk är som pratar med varandra. Herregud alltså. Safety and peace, master. Have you seen all the vile tempers in town? I have been ordered to kill as many as I can before the burial of your latest victim, Mujd Uddin. I am sure if it were your mission, it would be done in no time. I have learned much while looking for those Templars. I will share valuable information with you when you get back. Okej, okay, stealth assassinate. Ja, det är en sån här igen. Ja, nu är det lite fler här också, så nu får vi försöka snabba på i den här tillvaron av att man ständigt är under uppsikt här. Och om vi går åt det hållet så har vi någon där, så ska bli han våran första att falla där. Så är det bara att springa vidare till nästa här innan de börjar ana oråd och köra kniven i honom. Så det var två. Och den tredje, han går omkring här någonstans och filurar nämligen här. Det enda, alltså det enda bra rådet jag har är egentligen att gör det snabbt och enkelt. Försök inte liksom att göra, ja, ta inga risker. Och nu är jag nästan rökt här. Jag får ta det lite lugnt här nu. Försvinn. Sluta. Åh fan också, nu failar jag på det. Okej, nu försöker vi en gång till. Och den första spatserar lite grann här i närheten där han har humör för att gå omkring helt enkelt. Och han går med de där tre också. Det känns ju inte så himla tryggt faktiskt. Jag gör nog så att om jag failar det här en gång till så kommer jag att försöka det andra informuppdraget. För jag, det är inte så kul för er att bara se fails här hela tiden. Och om ni bara kunde skingra er och gå, måste de gå tillsammans? Kan de inte bara gå åt varsitt håll? Ni sitter väl inte ihop eller? Frågan är om jag vågar göra det här när han går så nära. Och att de där var tvungna att komma på mig förut. Jag var ju så jättenära och klarade. Och jag vet att jag kör kniven i honom här, så kommer jag att fejla. Men han går iväg åt det hållet nu. Bra, så kan vi göra så där. Och sen hoppas att ingen ser mig och slutar knuffa mig när jag ska göra det här. Det är det sista jag behöver just nu. Och en dödskalle närmar sig återigen. Och vi har... Fan också! Okej, då testar vi den här informen istället då. Se vad han, om hans uppgift är lite lättare. Där han står under lyktan, som jag fortfarande inte fattar varför den tänder dagsljus när det är fullgott ljus här. Men ja, vi ser vad han har att säga. Altair, my savior, you must help me. I was shadowing my prey, a group of Templars, when they saw me. I took flight, and although I evaded them, I twisted my ankle. I'm pathetic, I know. Please, don't tell Malik. I did overhear them say they were leaving town. Find them and kill them. Then I will reward you. Okej, okay, stealth har där också stealth assassinate, men det här är bara två eller tre om jag inte har fel, så att jag tror att det kommer att bli lite lättare då, så länge inte de knuffar mig här. Kan inte gå och knuffa de där, distrahera vakterna lite, så fyller ni i alla fall något gott syfte. Åh, men du sätter inte ner nu, vad i helvete ska du göra det för? Så klättrar vi upp här, jag antar att de går omkring här uppe på taket utan att göra någon nytta, så att då så kan de väl lika gärna dö, tycker jag, för att du ingår i min plan för att skipa rättvisa. Och det är klart man kan gå omkring här uppe på taken och
köra kniven i såna där Templars, för att ni vet att ingenting är salt, vad fick jag det ifrån? Det har man ju i maten! Och han går inte omkring på taket till skillnad från sin kompis, utan han går här borta. Så är det bara att göra så där, så kan vi återvända till våran informer. Och bli inte upptäckt nu vad du gör, för det hade varit väldigt dumt. Då hade jag fått göra om det här igen och det hade tagit väldigt mycket tid. Även fast det inte är något jättelångt uppdrag, det är bara två stycken. Men han står fortfarande kvar här troget och väntar på mig. I am forever grateful. Malik would never have forgiven me. Here's what I know about the burial of Majd. Reaching Robert might prove difficult given the number of guards around. You should befriend some scholars to approach him. That shouldn't be a problem for someone of your skill. Okay. Blend with some scholars during the funeral. Okay. Då vet jag det. Frågan är bara om jag kan hitta någon ny viewpoint här nu. Vi har den här. Då ska jag se om jag kan ta mig upp där och få någon ny utredning. För jag tänker inte göra det där informer-uppdraget igen faktiskt. Med tanke på att det inte gick så himla bra, utan man vill ju att det ska gå bra och flyta fram. Det rullar på helt enkelt. Precis som margarinet i flaskan. Och det är bara några 100 steg ifrån oss här. Vi närmar oss det ju fler steg vi tar. Och det vore ju konstigt liksom om det liksom ökade i avståndet från oss ju fler steg vi tog. Utan den finns här uppe på den där kupolen, så skjuter ut en bjälke. Så att det är bara för oss att klättra upp på den här lilla... Jag vet inte om det är moské eller vad det är för något. Och jag har blivit upptäckt här, vad fan. Jag bara klättrar lite på en byggnad, det är så... förbjudet, eller det finns faktiskt folk i dagens samhälle, vet inte ni det, men kanske med tanke på att det här utspelas i en tid för rätt så länge sedan, men så är det i alla fall. Och sluta kasta mig, jag försökte hinna med en grab break där, så att jag skulle sparka dig istället när du försökte kasta mig. Och ingen hjälp får man från några invånare här. Tydligen så har jag inte räddat några invånare i den här delen av stan. Så att, ja, det suger lite. Men där så ligger du på marken. Och din kompis står bredvid och tittar på. Och där så är han själv död. Så får han uppleva lite grann hur du hade det. Och de där efter mig nu också. Men jag kan klättra upp här i lugn och ro utan att besväras av dem. Och kräla mig långsamt på sidan. Jag kör med långsamma rörelser och smidigt och metodiskt så tar vi oss ut på bjälken och låter synkroniseringen tala för sig. Okej, vi har en pickpocket nu istället, av vilket jag tror kommer bli lite lättare. Och vi har rätt så mycket tur här nu, för den är nämligen precis här i närheten vid kyrkan, eller ja, här faktiskt, den spånar precis. Så att det är bara att låsa fast på dem här och höra vad de har för intressant historia att berätta. Okej, vi får gå lite ifrån då. Så att de inte kollar på mig så, och misstänker någonting. Bring that to your master then. It contains everything you asked for. Your assistance in this most delicate of matters is greatly appreciated. It is my job to keep the peace. And keep it you will. You'll have no trouble from us. It's not you and yours that concern me, but the citizens. You picked a strange time to visit our city. We've simply come to pay our respects. And stir up trouble for it. It's not my fault your people can't tell enemy from friend. Look, you've got what you came for. I think it's best you were on your way. Okej, när var de klara? Och sen är det bara färdiga och gå. Och det är precis vad jag tänker göra, och vända ryggen till dig så att du inte tror att någon tar dig ur din ficka. Och sen
utan att du vet ordet av. Så följer jag efter dig och tar brevet ur din ficka snabbt och smidigt. Jag har gjort det många gånger förr, tro mig. Se inte så förvånad ut, för du är bara en av många som har fått uppleva det där. Så, ja, nu hann jag inte läsa vad det stod där tyvärr, men vår utredning är komplett och det är bara för oss att återvända till byrån och få våra instruktioner för det här. Ett av våra sista lönnmord faktiskt. Men det tror jag att vi får ta i nästa avsnitt av Assassin's Creed. Tack för att ni tittat. Ha det gött allihopa, så ses vi i nästa avsnitt. Ha en trevlig dag. Ha det gött.